Okej, så en minut kvar på nedräkningen för min del. Ja, då måste jag hålla på. Vem är det som håller på att backa? Backa inte in i någon bara. Du kan väl stå kvar där, det var väl inga problem. Du är efter mig, det var säkert som är för mig. Nej. Jag borde... Så du är efter shooterna, han lyfter om några sekunder. Jag har 1,40 på mig, så att så länge jag gas lite till mig. Jaha, okej. Ja, då är det vi står här och väntar på dig. Ja. Det är ingen brådska. Håll vänster. Ja, det är bara det att du måste fixa så att pedalerna inte ger fullt utslag när jag använder dem. 3 minus 15. Det vore ju snyggt om ni detonerade och skapades en kedjereaktion. Det hade varit väldigt kul för oss som faktiskt är utom räckhåll också. 3, 2, 1. De flyger. Har du valt att köra med prototypskinnet istället? Jag tänkte det. Det var lite passande eftersom jag ska bygga den Viggen snart. Det är också passande eftersom att du är nummer 1. Eller? Formellt sett är jag nummer 2, men okej. Okay. Ja, men jag tänker i leden när du lyfter. Först in, först klar. Först klar på det värsta möjliga vis. En kula rakt genom cockpit, rakt i huvudet. Hans tider är annorlunda. Alla spottar. Nej, men nu drar jag. Nu drar jag. Vi kan ändå kryssa för Circuit har problem med klockan. För att jag brukar ju veta men gör, men det är bara att jag matar ju in fel tid. Du flyger för lite med time on target. Eller Viggen alls. Ja, jo. Ja, för att heta 37 har vi varit väldigt otrogna i år. Ja, det är B1 här på Sigurdia. Fan, Gudauta, ATC:n håller på och skriker hela tiden. Ja, den gör ju det. Den tycker inte om oss. Ja, men... Om 1:10 så startar den sista snubben härifrån sen. Det står ju för sjön. Ska man... Finns det sjön, Circuit? Finns det sjön? Nej, jag vill inte leta i sjön, för då lär ju inte jag komma upp igen. Ja, det är sant. Har du testat? Vi sitter off the active. Du heter inte off the active när man startar. Airborne möjligen. Jag har också gjort det fel. Låt honom ha sitt lilla roliga nu. Ja, det närmar sig. Shooter bomber iväg. Okej. Jävlar. Bombar och granater. Nu man kommer på jävla glömde släcka ljusen. Har jag fått mina saker nu eller? Nej. Det är nästan så jag förväntar mig en bromsfallskärm här snart. Jag ändå hade. Ska vi ta banan och lägga på honom? Du tankar inte den jäkel, det var det som är grejen. Skulle du reservera aktiv bana för Adam? Upp. Nej, monsieur, vi har inga reservationer idag. Det är drop-in som gäller. Kom igen, jag vill så. Franska assanten var något slags hets mot folkgrupp. Cheval heter det faktiskt på franska. Häst mot folkgrupp. Cheval.
Pia, ja, vad har hänt med Erik? Han har träffat Circuit. Har Erik träffat Circuit? Han pratar franska hur mycket som helst och jag blir så spåren. Ja. Farbana 09, Farbana. Okej. Hur går det för Weaver då? Shooter Airborne sticker iväg från Farbadam. Åh, Skippy bryter över Farbadam. Välkommen tillbaka, Skippy. Tack så mycket. Det är en tutorial, det är en divisionstävling, Circuit. Ja. Shooter, du hade dock röst med att Viska skulle stänga ringarna. Nu är jag diskad, va? Vadå, vad gjorde du? Jag knäckade vingarna i typ 500 eller 700 eller vad det var. Ska du starta om igen längst uppifrån där du startade först? Bomber iväg! Är jag diskad? Nej. Var det inte så de andra gångerna? Nej, man får minus nu för tiden. Sen förra gången så får man minuspoäng. Jaha. Det kan man ha 18-05 på... Min dykbombsprestation kunde... Den kunde varit bättre. Bra att komma ihåg QF-en 2 sekunder innan man släpper bomberna. Då har man ändå inget annat att göra. Bromsa! Snälla träffa. Någon av it. Rakt i mitten. Shooter begår kardinalsynd som Detrimentus Humus, Wiseman och Grev kommer slå honom för. Fan, på Adam måste jag gå in på final. Detrimentus Humus är så arg på mig just nu så han kan inte ens prata. Jag blev väl lite nyfiken nu, du får jag erkänna. Jag taxade med öppen huvud. Ja, en sån där Viggen-grej, det har jag ingen koll på. Är någon som är på väg in mot krysset just nu, eller kan jag starta? Det låter som att det är fritt. Nej, Pagan crushar du. Ja, fan också. Aj, jag blev skjuten av en bil. Aj, aj, aj. Ja. Shooter är i luften. Det borde kunna ha varit en träff. Då går det in. Ser ut som en träff. Fick man 2 försök med robot 05 på målet, eller hur var det?
Ja, du har två robotar och... Gott! Träffar du med bägge så blir det 40, träffar du med en blir 20. Jag kan ha skrämt målet lite. Är du på väg ut igen och skjuta alla? Ja, du, om du ligger i läge kan du skjuta, annars så går jag runt och skjuter igen. Ja, jag håller på att vända in just nu. Okej, men jag låter dig ta nästa skott då, så tar jag det efter dig. Tack så mycket. Jag fick ha 3 mil till Putin. Då kan du ställa dig kö efter mig då, RFX. Säker taxa är en färd alla. Robot väg. Var man ute på taxibanan på färd alla? Nej. Ja, nej. Det är inte ja. Med. Det... Målfemma ledigt. Yes, jag tar den. 05 iväg. Jag ska bara styra så att jag inte hamnar inom kyrka range också. Och så blåser jag... Jävligt nära. Shooter är på väg ut. 05 är expended. RFX på väg in från öst mot väst. Över floden. Vi powerslider oss in för ett till anfall. Ah, yes. Mycket bättre. Shooter på väg ut. Skip i finalkrysset. Fan, det var tar i närheten. Eller för nu. Killa bara på toaletten en stund då. Aj, jag kan läsa tidningen och... Så länge du är tillbaka innan jag ska iväg så. Ja, du ska inte iväg förrän jag är tillbaka så att det... Jo, det ska jag. De backar jag heller. Du överskerar bara 09. Min kära. Det var ju dumt. Vägen bryter här bara. Var bryter pegen? Ja, jag kom... från... Ah, jag ser dig. Never mind. Jag kommer vara av banan innan du landar. Ja, ja. Åh, oh, fan. Vad har jag för mål? Över Adam. Du drar iväg från banan 09, Adam. Ja, det var... Ja, med tanke på att han var nära på att krocka in i startande plan vill jag nästan lodge en complaint här alltså. Va? Det var ju 600 meters separation, det är lugnt. Ja, exakt. Är du inte skylten framåt mitt plan? Det är du som ska hålla dig undan. Ja, precis. Håll avstånd. Så vi går in på de två sista björnarna. Så får vi se hur det går med min robot, med min robot 05 här. I en klassisk intercept. Där har vi kruset. Där har vi svält på björnarna. Vad stod du på klockan när jag missade? 13 minuter. 13 minuter uppfattat. Jag kan väga hjälp till nu. Han fäller facklor! Han fäller facklor! Kom igen! Ja! Fuck yeah! Nice! Bra jobbat. Du kan inte svära när barn är i kanalen. Nu är vi svär mer än honom. Ja. Det gör ni inte! Ni är orsaken till att jag svär! Tog du honom med en 05 eller? Yes! Från cockpit.
Från cockpit, det kommer bli inspelning och allting sånt. Hur går med Akan på andra gruppen? Det här står inte briefing, men... får man använda IR-styrda robotar för lyfte? Du får bara avsluta björnarna med IR-styrda robotar. Bara avsluta redan skadade plan. Har du skadskjutit en som inte vill störta så skjuter du ner honom med en 24. Okej. Spelar det någon av dem? Vilken av 24? Nej, 24J är väl något bättre än 24, ja. Så att... Det är därför jag tror det. Men nej, det spelar ingen roll. För min del. Vi ska bryta över krysset igen. Senast var jag mutad. Och kraschad. Senast var jag mutad och kraschad. Det är sant. Ja. Är du en rysk det sant, sa du? Nej. Yes! Fuck yeah. Lyckades du få in en träff med 05-an? Oh man. Gott. Jag tänkte såhär, viktiga... Ta den andra med Akan då direkt istället för att göra undanmanöver. Jag har redan löst det. Jaha, okej. Okay. Jaja, maxpoäng då alltså. Ja, kanske. Jag vet inte. Det blir några jävla... tryckarna där borta. Jaha, nej, jag tänkte på den här. En nedskjuten med Akan. Fick man skjuta ner två med Akan, eller hur var det? Nej, du får bara poäng för en av varje. Va? Ja, men, kan man bära... Det stod på, i briefingen på en separat sida stod det: varning, lägg inte in M3 som målpunkt förrän du har passerat och släppt bomben över M2. Ja, och det är inte det som är felet. Ja, men det blir ju samma sak om du till exempel då har satt in M8 som mål och så går det, anfaller du i navläge. Då när du passerar, när du är i närheten av M8, så kommer den ju automatiskt hoppa över till M9 om du är i navläge. Ja. Mm. Så när du då trycker in avtryckaren, då kommer flygplanet att tycka att, ja men okej, så det här M9 är nu alltså. Är du med? Ja, alltså det förstår jag. Det är bara det att ingen sagt det förrän idag. Vad jag minns. Den saken repeteras i princip varje gång vi snackar måldata med Viggen, men okej. Okay. Jag lyssnar inte med Modus. Vad är det? Men när man sätter upptagningspunkt, då är det friskgrad och sen 008 nu. Är det 8 km bort då, eller? Ja. Kan jag svaret? Kanske. We are all the winners. We are all the best. Att vi får vara tillsammans, det betyder mest.